Ja, jag brukar alltid prata lite utrustning så här på mina turer i mina filmer. Och den här gången så har jag fått äran att testa Hillebergs senaste enmanstält, Enan. Och det ser ut så här. Ja, tidigare så har jag använt Hillebergs Acto på många av mina turer. Och största skillnaden mot Actot är ju att man har använt lättare vävar i både inre och yttertält då. Vilket har gjort att man kunde dra ner vikten några 100 gram. Sen är ventilationen integrerad i själva konstruktionen också. Vilket gör också att tältet blir lättare. Men även att ventilationen och luftcirkulationen i tältet faktiskt har blivit bättre, tycker jag. Och här inne då så ser man ju lika gott om plats som det är i Actot. Du har de här fickorna här i mitten som man kan lägga småsaker i. Vid höften så har du ju extra utrymmet här. Väldigt användbart. Absiden här så får jag ju lätt in min 75 liters ryggsäck. Och jag har faktiskt plats så att jag kan ställa köket här och koka upp vatten och sådär också. Vill man så kan man ju faktiskt koppla loss innertältet och rulla undan det lite grann. Så får man ju ännu mer plats. Det har regnat väldigt mycket på den här turen så att jag har ju verkligen fått testa hur mycket väven tål. Och jag måste säga att det är imponerad faktiskt. Man får vara noga med att efterspänna, bara det ska man ju faktiskt komma ihåg. För att ibland så lägger sig yttertältet mot innertältet och då kan det droppa in vatten. Sovsäcken är ju en Sarek 3 Season från Fjällräven. Har en komforttemperatur på minus 8 grader och väger tror jag 1200-1300 gram och sånt. Så här år så kan ju temperaturen krypa ner mot minus 10 nattetid så att man behöver ju en varmare säck på sommaren. Liggunderlaget är ett Neo Air X-Term. Jag måste bara få säga att jag är jävligt nöjd med det här liggunderlaget för att det isolerar så otroligt bra och väger så lite och tar så liten plats. Så att, vågar nog säga att det är det bästa liggunderlaget jag har testat hittills faktiskt. Ja, så där har ni min lägerutrustning då. Sovutrustning. Tält, liggunderlag, sovsäck.